Ett gott nytt år får vi önska varandra på denna årets första dag. En ny dag och ett nytt år. Det som ligger framför är öppet och det är lovande. För det är inneslutet i Jesu namn. Vi inleder vår gudstjänst med att sjunga psalmen 42. Gud, du bär och föder världen från dag till dag. Djupare än vi vågar ana är du närvarande överallt där vi går. Du är luften vi andas, ljuset i våra ögon, i människor vi möter. För din närvaro så fördold och sårbar, så trogen och verklig, tackar vi dig. Vi tror på dig och vi lever av dig, som vi lever av brödet och som vi törstar efter friden. I Jesus ser vi dig sådan du är, full av mänsklighet och kärlek. I tillit till din son lämnar vi det som har varit och sträcker oss mot det som väntar. Vi ber tillsammans. Gud, du som ville mitt liv och har skapat mig efter din vilja. Allt i mig känner du och omsluter med ömhet. Det svaga lika väl som det starka. Det sjuka lika väl som det friska. Därför överlämnar jag mig åt dig utan fruktan och förbehåll. Som ett lerkärl lämnar jag mig i dina händer. Fyll mig med ditt goda så att jag blir till välsignelse. Jag prisar din vishet, du som tar till dig det svaga och skadade och lägger din skatt i bräckliga lerkärl. Amen.
Jag ska läsa dagens gammaltestamentliga läsning från fjärde Mosebokens 6:e kapitel. Herren talade till Mose. Säg till Aaron och hans söner. Med dessa ord ska ni välsigna Israels folk. Herren välsigna dig och beskydda dig. Herren låter sitt ansikte lysa mot dig och visa dig nåd. Herren vänder sitt ansikte till dig och ger dig sin fred. De ska uttala mitt namn över israeliterna och jag ska välsigna dem. Så lyder Bibelns ord. Gud, vi tackar dig. Jag ska också läsa evangelietexten från Lukas 2 kapitel. När 8 dagar hade gått och man skulle omskära pojken fick han namnet Jesus. Det som ängeln hade gett honom innan hans mor blev havande. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Det framstår med en sådan tydlighet att vi har inrett vår värld och vårt universum till en trygg och ombonad plats att leva i. Både för oss själva och för våra barn. Säkerhet och trygghet framför allt. De farliga hålen, de har täppts till. Allt för att eliminera riskerna och göra tillvaron både robust och stadig. Och parallellt så har vi sänkt garden. Vi har utvecklat ett förhållningssätt som säger sjukdom och olycka, det är sånt som drabbar andra. Arbetslöshet, det drabbar inte mig. Och så händer något som vi inte råder över. Vi ställs i en situation som vi inte kan påverka. Vi upptäcker att tryggheten och säkerheten som vi tidigare upplevt, den är relativ. Ett virus och väldigt mycket ställs på ända. En pandemi. Och det blir så tydligt hur sårbara vi är. Den amerikanske psykologen Rollo May, han talar om ödet. Han säger att det är ödet som drabbar oss. Ödet är ingenting som vi väljer eller planerar för, men vi behöver förhålla oss till ödet som drabbar. Och dess följder behöver vi ta konsekvenserna av. På ett individuellt plan så vet vi att det är så här. Här lär vi oss att leva med det som händer. Med en cancerdiagnos. Med en partner som vill separera. Vi frågar oss varför. Varför just jag? Men vi anpassar oss och lär oss att leva utifrån nya förutsättningar. För det som Rollo May kallar för ödet är inte ett problem att lösa. Det är något vi behöver förhålla oss till. Lära oss leva med och göra det bästa av. Och det är också vad vi gör. Just nu, på årets första dag, så är det vår bön att ett coronavaccin tas fram skyndsamt. Ett vaccin som kan bromsa den ödesdigra framfart som sjukdomen covid för med sig. Vidare också att sjukvården, fram till dess att ett vaccin finns på plats, ska förmå ta hand om alla som är sjuka. Och det är vår bön att vi allihopa ska orka leva med de begränsningar som vi manas till. Att vi ska vara kloka och omdömesgilla, ansvarstagande i relation till andra. Och en dag ska det finnas ett vaccin som sätter stopp för virusets framfart. En dag ska sjukvården återgå till någon slags normalläge. En dag kan vi ta varann i hand, omfamna varandra, ställa till med fest och vara nära de människor som vi älskar. En dag
så kan vi hålla stånd mot covid-19. Men bara för att drabbas av någonting nytt och någonting annat. Någonting som vi inte har bett om, men som vi ändå måste ta konsekvenserna av. För livets villkor är sådana. Trygghet är något som vi endast i mycket begränsad omfattning kan skapa själva. Idag på årets allra första dag så påminns vi om att vi är inte utlämnade åt oss själva. Vi vilar i en vidare avsikt. Vi får lov att möta det nya året i Jesu namn, med tillit, med nyfikenhet och med öppenhet. Vår tro bjuder oss att odla hoppet och tilliten till att vi vilar inte i våra egna händer utan i Guds. Jesus Kristus, ge dem levande nåd. Ge dem döda frid. Ge kyrkan enhet och ge världen fred. Amen.
så får vi stå upp och tillsammans bekänna den tro som vi döps till i vår kyrka. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nedstigen till dödsriket, på tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, i heliga samfund, syndernas förlåtelse, i dödas uppståndelse och ett evigt liv. Så får vi be vår förbön. Tack Gud för livet du ger oss, som är arbete och vila, glädje och sorg. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber om fred och rättvisa i världen, fred mellan kyrkor och folk och länder. Vi ber för alla makthavare, hjälp dem att ta kloka beslut. Vi ber att alla människor har mat för dagen, rent vatten och en plats där man kan känna sig trygg. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för dem som är sjuka och oroliga för framtiden. Vi ber för dem som är isolerade och upplever ensamhet. Vi ber för vårdpersonalen som har jobbat långa och många pass. Ge oss alla styrka och kraft att hålla ut och ändå leva just nu. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för dem som lever med våld i vardagen. Vi ber för dem som flyr från krig och terror. För alla som hjälper människor som är i nöd. Jesus, hjälp oss att leva i nuet och se framtidens möjligheter. Tack för att du hör vår bön och möter oss med kärlek. Vi ber för kyrkorna som finns i glädje och oro, för de som längtar till gudstjänst och möten. Idag ber vi för Andreas församlingen, Fjällstugan. Vi ber också för Jönköpings församling, för ledare och gudstjänstbesökare. Tack Jesus för att du tar hand om allt som det gamla året gav och tog. Och tack för att du välsignar det år som kommer. Tack för att du ger oss ljus i mörkret och hopp om fred. Amen. Så ber vi som Jesus lärt oss. Vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat, låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Och nu vill jag berätta om dagens kollekt. Den går till Svenska kyrkans unga. Och det går bra att swisha 123-265-5462. Och nu får vi sjunga psalm 238b. Thank you.
Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigna dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. I Guds, Faderns, Sonens och den helige Andes namn. Amen.